Hej och välkommen till Torrbladets podd. Jag heter Mona-Lisa och är en av grundarna till tidningen. Torrbladet är en tidning som riktar sig till våra nordiskt talande personer i Torrevieja med omnejd. Vi finns självklart online på torrebladet.com, Facebook och Instagram, där du enkelt kan ta del av nyheter oavsett om du befinner dig i Spanien eller inte. Den tryckta tidningen finner du på utvalda restauranger och pubbar i området. Poddavsnitt 2. Drunkningsolyckan 2021 i Torrevieja. En ung finsk kvinna drunknade på en populär strand i Torrevieja, Spanien. Enligt spansk media hittades den 24-åriga kvinnans kropp på stranden i Torrevieja torsdag natt. Kvinnan, som hade sällskap av en 23-årig rysk man, hade varit på ett populärt område som kallas La Zorra Cove. Området är beläget med höga klippor. Och därifrån kan man då hoppa i havet. Vågorna var för tillfället väldigt höga, vilket gjorde det extremt farligt att bada just vid denna tid. Duon hade setts simma vid Lahti strax innan de var rapporterade som saknade på torsdagseftermiddagen den 23 september 2021. Räddningstjänsten hittade en drunknad kvinnas kropp klockan 20.30, en bra bit ifrån platsen där de hade sett. Mannens kropp hittades senast mellan klipporna i Cala de Higuera. Klippet som rullas här i bakgrunden är ju ett klipp som laddades upp på YouTube ganska snabbt, och det är filmat utav deras kompisar. Och händelsen är ju ganska tragisk, om man säger så. Eller vad säger du, Jack? Ja, det är väldigt tragiskt att se faktiskt. Vattnet här är ju väldigt, väldigt stormigt. Att ens tänka tanken att hoppa i sånt vatten, det är för mig oförklarligt. Ja, det håller jag faktiskt med om. Och det som var, det var ju att det även var röd flagg, så som vi har hört, eller hur? Ja, det stämmer. Det flaggades rött och dessa människor har bott länge här nära havet och borde veta bättre, tycker hon. Ja, man kan se här att hon försöker hitta ett grepp någonstans att klättra upp till säkerheten. Dock så är det ju svårt när denna styrka försöker få henne ut till havet. Men sen är det ju så att det är ju väldigt, väldigt halt också. Det är ju därför som de inte får något grepp. Och vågorna är ju som sagt livsfarliga just i den här situationen, eller hur? Ja, precis. Man ser ju också att hennes pojkvän, när han märker att hon inte får grepp om klipporna, så hoppar han i för att försöka rädda henne. Det här var allt vi hade om drunkningsolyckan i Torrevieja. Bilderna har ju varit skrämmande, men även lärorika för framtiden. Eller vad säger ni? Vi finns ju även på Facebook. Där kan du söka efter snabel-a Torrbladet Nordisk Tidning. Och vi finns på Instagram. Torrbladet söker du efter där. Vi har ju självklart en e-mail där du kan skicka dina frågor eller förslag, eller ja, bara höra av dig ifall du vill någonting. Och det är info@torrebladet.com. Vill du som företagare synas på vår hemsida, i podden eller på Facebook, hör av dig till oss via mail. Vi som pysslat med det här heter Jack och Mona-Lisa, och vi önskar dig på återseende.